Binjurebarksvikt Viktiga ord Binjurebarken Binjurebarken är den yttre delen av binjurarna och spelar en viktig roll i produktionen av hormoner som kortisol och aldosteron. Hormoner Hormoner är kemiska budbärare som produceras av olika körtlar i kroppen. I fallet med binjurebarksvikt är det brist på hormoner som orsakar problem. Kortisol Kortisol är ett viktigt hormon som produceras av binjurebarken. Det hjälper till att reglera kroppens metabolism, blodtryck, immunsystem och svar på stress. Aldosteron. Aldosteron är ett hormon som också produceras av binjurebarken och är viktigt för att reglera blodtrycket och balansen av elektrolyter i kroppen, särskilt natrium och kalium. Autoimmunsjukdom. sjukdom. Binjurebarks kan vara resultatet av en autoimmun sjukdom där immunsystemet attackerar och förstör binjurebarken, vilket leder till brist på hormonproduktion. Symptom Symptomen på binjurebarks kan vara diffusa och varierande. Vanliga symptom inkluderar trötthet, muskelsvaghet, viktminskning, lågt blodtryck, mörkare hudton och aptitförlust. Diagnos. Diagnosen binjurebarksvikt kan göras genom att utföra blodprov för att mäta nivåerna av kortisol och aldosteron. Andra tester, som ACTH stimuleringstest, kan också användas för att bedöma binjurens funktion. Behandling. Behandlingen för binjurebarksvikt innebär vanligtvis att ersätta de bristande hormonerna med medicinering. Patienter kan behöva ta kortisol och aldosteron till skott för att kompensera för den otillräckliga produktionen av dessa hormoner. Krisbehandling Vid svåra fall av binjurebarksvikt kan en krona i sekunden uppstå, känd som Madisons kris, vilket är en potentiellt livshotande situation. Detta kräver omedelbar medicinsk vård och intravenös administrering av kortisol och vätskor. Livsstilsförändringar. För personer med binjurebarksvikt är det viktigt att vara medveten om sitt tillstånd och ta försiktighetsåtgärder för att undvika stress och förhindra eventuella komplikationer. Det kan också vara nödvändigt att bära en medicinsk varningsetikett eller armband för att informera vårdpersonalen om ens tillstånd i nödsituationer. Sammanfattningsvis är binjurebarksvikt en endokrin störning som påverkar binjurebarken och orsakar brist på viktiga hormoner. Genom att förstå termer som binjurebarken, hormoner, kortisol, aldosteron, autoimmun sjukdom, symptom, diagnos, behandling, krisbehandling och livsstilsförändringar kan vi få en bättre förståelse för detta tillstånd och hur det kan hanteras. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video!